Det här blir den sista gången. Det har varit ett äventyr som har tagit oss till världens utkanter. Till övärlden utanför Filippinerna. Till Borneo och här i Malaysia. Det var här allting började och det här vi ska sluta. Vi ska tillbaka till Tenga. Martin Melin, Alexandra Sassi, Jerker Dahlman, Mattias Daderstedt, Jan Emanuel Johansson och Antoni Matac är namnen på de som lyckades, de som tog sig hela vägen. Och så fanns det de andra, de som föll på eget grepp eller andras list. De som vittrade tomma nät och plågades av hunger. De som kurade under stormande nätter och förbannade den stekheta solen. Som plågades av hemlängtan och som ändå är beredda att göra det en gång till. Ni som tittar har valt 14. 14 veteraner som nu är här för att ta revansch. Det här är skonaren Jaya. Vi har lämnat det malaysiska fastlandet och hamnstaden Mersing bakom oss. Vi har bra vind, god fart på väg mot resans mål. Platsen där allting började för 6 år sedan. Ön Tenga. Då, 1997, när den första expeditionen lämnade Sverige, fanns bland deltagarna pastor Kent Larsen. Du Gud kom till min räddning, du Herre syndar till min frälsning. Med yxa ena handen och Bibel i den andra dominerade han lägret på Tenga och besegrades först i den avgörande finalen. Året därpå, på Borneo, var det Birgitta Åbergs tur att med sin orubbligt positiva inställning utmanövrera alla män, ta sig till öfinalen under parollen kvinnor kan. Med på samma expedition fanns Mia Laaksonen som trots sin ungdom visade sig vara en överlevare som behärskade spelets alla möjligheter. Och Paul Hollander som gav prov på att en av de viktigaste egenskaperna i en tillvaro av rävspel och pakter är att hålla fast vid det man tror på och därigenom vinna allas förtroende och respekt. ...1999 landsteg expeditionen vid världens utkant, ön Kadlao på Filippinerna. Bland de 16 deltagarna fanns Malou Rudin. Med list, charm och kyla fann hon en framgångsrik väg i en expedition kantad av tyfoner och intriger. Där fanns också Martin Sorra, en naturmänniska från vidderna i norr av det segaste virke. När andra såg en pinne såg Martin en tandborste. Och Robban Andersson. More beer. En tävlingsmänniska med järnvilja. Han var en av de 4 i det årets okrossbara killpakt. År 2000 var spelplatsen ön Mens Rip och en av huvudpersonerna en underrättelseofficer. Johan Hellström var en ledargestalt som tog kommandot över expeditionen från dag 1. Nästa år, år 2001, blev det tuffaste året i expeditionens historia. Matransonen var minimal, fiskelyckan uteblev och det blev uppenbart att en av de viktigaste egenskaperna hos en överlevare är att hålla humöret uppe. Medan lagkamraterna dukade under en efter en sken 2 tjejer i kapp med den stekande solen. Zubeyde Simsek och Emma Andersson. En av det årets kanske starkaste aspiranter till en slutseger snavade redan på tröskeln. Jag kan bära dig så här. Oj. Nu är Sylvia Söderström här för att ta sin revansch.
Snubblande nära en finalplats var däremot den store jägaren på ön Sliboat. Björn Hernefelt, tyst, stor och stark. Och så slutligen, två från fjolårets expedition. Leif Svensson, en hängiven deltagare som med liv och lust kastade sig in i äventyret och fann en egen väg. Han stoppades först på andra sidan av en hårfrisörska från Stockholm som växte till en livsfarlig motståndare varje gång det verkligen gällde. Mirre Dehlin var bara en röst från att vinna fjolårets Robinson. Revanschlystna veteraner. De är här för att kämpa mot varandra, mot de nya utmanarna om den sista, sjunde Robinson-titeln. Där borta ligger Tenga. På stranden finner ni en karta. Ni har alla varit med förut. Ni vet hur det här går till. Ni vet vad som står på spel. Lycka till! Först som fått leta kartan. Vi gammgubbar, vi får komma lite på efterkärlek. Hittar vi den inte ikväll liksom, eller idag, var sover vi då? Eller då hinner vi liksom inte ens börja. Vi har ju en kåta. Vi har vår kåta. Ja, det har vi. Jag har sett den. Yes! Här är den! Var är vi? Var ska vi?
där den lilla stranden. Var ska vi? Det är det här vi stiger. Det är en duktig kartläsare, det där får ni kolla. Oj, är vi rätt? Så vi ska hit, vi ska till den här stranden. För det är din pluppen där jag fann. Ja, vi är här, där här steg vi land då. Ja, där gick vi land. Ja, precis. Ja, den ska vi vara. Ja, där vi, alltså vi ska på den enkla följa stranden. Vi ska pusha ut den där, ja. Ja, ja, då går vi. Jo, jag tycker att det var fantastiskt ankomst att tänka att nu simma in till stranden och det kommer minnen som växer till liv. Det här var ju Martins strand vi landade på där Martin, den första Robinson, han hade sitt läger med sin grupp då. Och det kändes väldigt roligt att få att komma in på stranden igen där man kände igen sig så väldigt väl. Så det var en upplevelse i sig. Den tid jag var på Tänga första gången var så intensiv och allt det var så nytt därför att jag inte var förberedd på vad som fanns här. Och när man då kommer tillbaka så då kommer minnena tillbaka och det är naturligtvis en speciell upplevelse att känna det. Fast å andra sidan så hade jag mina tvivel också eftersom att det har gått några år man blir inte yngre. Och det gör att det känns lite jobbigare att komma tillbaka till värmen trots allt. Jag har svårt att hetsa upp mig alltså, eller? Hängmatta till dig. Japp. Sjuklåda till dig. Otroligt mycket saker det här kommer vara. Det känns jävligt bra att vara tillbaka. Fast precis när vi kom hit så fick jag nog fan med panik. Jag tyckte det var grymt obehagligt att gå i land på en. Och minnena, lukterna, liksom minnena av hungern och det ena och det andra. Shit, det här är alltså 2 kilo kanske. Det finns ju trots allt saker här som jag liksom efter att jag varit med förra gången bestämt mig för att jag aldrig någonsin skulle utsätta mig med för. Regn utan kläder. ris kokat i havsvatten och sånt där. Det är här som är lägerplatsen. Jaha. Vad har ni kommit fram till? Vi har inte kommit fram till, vi väntar på chefen. Jaha, precis. Bara när du har kommit så får du bara säga ja, precis hur det ska vara allting och så sätter du igång. Ja, du menar med kåten eller vad? Ja, jag tycker det är dumt att bojkotta. Jag tänker så här, vi tar först ett demokratiskt beslut vad vi ska. Det är ju ingen som har sagt att det ska vara en kåta bara för att jag är med en kåta. Vad gör vi nu då? Vi har ett möte nu då, så vi kan komma överens om hur vi ska göra. Som diskussionerna var det här så har jag hört 2 förslag och jag kallar förslag Robban. Och det är bygga en traditionell, höll jag på att säga, malaysisk koja eller vad han har tänkt. Det blir att bygga det. Ja, för när vi ligger i tältet kommer vi ligga på backen. Och så kommer det inte blåsa, det kommer bli väldigt, väldigt varmt. Hur som helst, eftersom jag har släpat nu den här jävla kåten över halva. Har jag tänkt slå upp den ändå? Vi börjar med kåtan, ser hur bra det är. Funkar inte det kan vi bygga. Ja, den här gången när vi hade fått reda på vad vi ska vara med lägret var ganska annorlunda mot förra gången jag var med. Alla har ju varit med förut här. Här fanns det nu en vilja, tyckte jag, hos de flesta att visa att det här kan vi. Ja. Okej, går du in i dimman, Björn? Ja. Det vi kan behöva göra är att hugga längre tältpinnar, för jag vet inte om de där pester i sanden. Ja, det är koraller överallt, så jag tänkte vi tillverka ett flytnät istället och lägger ovanför korallen. Ja, du befaller över nätet då, förutom för att de funkar, så har vi lite folk överallt. Ja. Där, släpp inte det, för då fastnar. Håll igen. Det ser vad duktiga bara. När vi kom hit, man fick se hur snabbt allting fungerade. Trots att egentligen ingen tog tag i saker och gjorde någonting så var det oerhört imponerande faktiskt. Samtidigt skulle man kunna göra det mycket, mycket bättre. Det finns massor av synpunkter på. Det finns ingen latrin. Folk går på dass lite grann där och känner för dem. Grejer ligger utspridda överallt och skulle liksom bli lite dåligt väder så skulle grejer bli blött och knivar försvinna och allt sånt där. Men jag skulle säga att det är tillräckligt bra ändå för att hålla sig flytande just nu.
liksom hela uppfattningen. Ja, clementina. De är lite sura, men de första rommen som grupp. Då vi fick växter. Ja, de flesta dog. Sen, hur mycket C-vitamin det är. Ja, det finns gott om. Det var liksom, de planterade tydligen här första året. Det är Martin Melin som har planterat dem, säger Kent. Tack. Vi hälsar till Martin och äter de här. Ja, vad gott. Jag ska gå på nummer två. Och bajsa. Subeide, hon är sprallig in till sprallighetens överkant. Alltså hon är lite irriterande på det sättet, för hon är så oberäknelig. Man vet aldrig vad hon ska hitta på. Vi ska bajsa! Nummer två. Vadå, bajsa? Trots att jag hör dåligt så är det vissa ljud som skär i öronen på mig. Och tyvärr så... En del av de ljud hon utstöter, alltså, det gör ont i mitt huvud. Och det är lite plågsamt. Jag försöker hålla mig under. Tjalalala, in a tonic. Nej, jag, Emma och Silvia, vi var ju lag Nord det året vi var med. Och så var ju Björn också då, från sammanslagningen. Så på något vis, och jag springer runt här och... Vad fan är Tommy någonstans? Andreas, jag saknar dem. Det är skitkonstigt. Det är Hulken. Du ser ut som Hulken. Hulken, ja. Ja. Det ser inte så sköna ut. Den där speciellt. Men vi tjejer, vi kommer skitbra överens. Jag har inga problem med tokrobban heller. För jag trodde han skulle vara helt galen. Men han är ju hur rolig som helst. Skitsnäll han. Jag missade avsnittet. Jag missade också det. Min kompis berättade, hon hade bara storskjutit. Okej. Vad heter hon? Anna. Så då stack jag efter lite landkrabbor, så hade vi lite förlovningsmiddag på. Åh, men landkrabbor. Mäter de? Leif är... Han älskar sin tjej. Det gör han, det har man förstått. Pratar vi lite dirty så inte Leif med där. Nej. Han är lite pryd. Det måste jag säga. Han är pryd. Hade ni sex då? Nej. Jag berättar. Berätta nu. Är du ute i djungeln eller? Nej, förlåt. Leif är ju idealmannen för en kvinna. Jag skulle vilja ha en kvinna som är som Leif. Det hade varit helt perfekt. Då får ni ju själva titta på Leif alltså. Han är grym. Kolla hur Leif ser ut. Som en sån här vacker ung med ett par sommaräng. Med en kvist i köpet. Ja, riktigt blomsterflicka. Ja, nu har du. Jag har inte den blekaste aning om vem Leif är. Men jag gillar honom. Men jag gillar ju honom naturligtvis inte på det viset att jag skulle vilja vara han. För det skulle jag aldrig för livet vill jag vara. För jag tycker att han brukar ha olika hang-ups eller issues och allt vad du vill. Som jag inte skulle vilja ha. Men han är ju bara ett skärmtroll helt enkelt. Man har ju alltid fördomar om folk och de fördomarna tror jag ju ofta stämmer på ett eller annat sätt. Det kan vi boka bredvid. Och så förrätt. När jag såg på Mire på förra omgången av Expedition Robinson så kan vi säga att ja, det drog sig i magen av obehag när hon drog sina överpositiva floskler i en miljö som jag ju personligen också vet inte är så jävla härlig som hon säger att den är. Liksom. Tjej, alltså kokos, det tar ju smak av det som det ligger i. Kör det. Det blir tematiskt. Här så kan jag då å ena sidan konstatera att ja, hon är en mycket stark människa. Hon klarar det mesta. Men jag tycker fortfarande att hon är jävligt överpositiv. Och jag skulle fortfarande önska själv om jag satt och tittade på programmet hemma att hon åkte ut, tror jag. Bara för av ren skadeglädje igen, liksom. Det tror jag. Jag tror Paul har någon inre kraft som driver honom. Jag kan inte säga riktigt vad det är. Han har sånt bra ordförråd och han lägger fram allting på ett annorlunda sätt. Jag tror han kör lite med folk här nere, känns det nästan som. Man kan inte säga att han går igång för sig själv, men det gör han. Jag tycker inte om de flesta i den här gruppen. Jag tycker egentligen bara om Leif. Jag tycker de andra är jävla nötter på olika sätt. Det är bättre att ta ut av det här.
är det här? Fågel. Den är det fågel? Jo, det är nog fågel. Vi kollar din. Titta här, är det ju faktiskt. Men det är en maran där. Ja, det här är en spjörn. Här är skötter som drar. Och det är ganska mycket här som har varit och kutat runt. Men jag tror Martin och jag, vi har nu idag gått tillsammans och letat varanspår. Vi trivs bra med varandra. Och sen just det här att vi snackar inte så mycket. Utan vi trivs på det där norrländska karviset. Du är väl van att springa ur basken ut och rulla i snön? Ja. Va? Det har hänt men inte är ofta. Jävlar blir det datorkunskap ikväll. Det är Robinson av idag. Kan du ha den som huvudkudde? Tänk till Johan, han är inte inne i datorn. Han får ju på det. Kan du fylla in på varanen och gå in mot våra fäller? Nej. Lusa in dem. Ja, hörni, bilen, vi skulle hålla en liten andakt. Ja, det gör det. Ja. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn, så som det var av begynnelsen, så som det är och skall vara från evighet till evighet. Ty icke sände Gud sin son i världen för att döda världen, utan för att frälsa världen. I den här delen av världen har man framförallt en annan religion än våran. Vi tillhör det vi kallar kristendomen, medan det finns andra världsreligioner och inte minst här runt omkring oss. Det finns många fördömande från olika religioner mot varann. Men frågan är om vi har rätt till att döma andra sätt att tro. Därför tro... Man behöver höra Guds ord ibland så man får en eftertanke i denna värld. Och just när man är så här öde, på en öde ö, så har man harmoni. Man har tid och man hinner reflektera och tänka efter. Så jag uppfattar det mycket, mycket positivt. Härlig är jorden, härlig är Guds himmel, sköna. Nätterna här är långa och heta. För långa. Jag såg här, jag drog ut mitt lugnunderlag så låg jag här ute. Det är varför jag kommer sova. Långt från det här kan jag säga. Birgitta, fy fan. Hon låter som en kar. Jag misstänker att hon är en man egentligen. Ja. Första och sista natten i den kåren. Du sover gott? Åh nej. Det är inte något. Vi är helt fullt med sand i hela håret. Ja. Jäkla natt, det var rena tortyren. Det var verkligen för att bada. Det var tortyren. Ja, det var det. Det känns som man har haft en hel kväll igår. Man är grogg. Då har jag sovit ganska bra i natt, Göran. Men jag har sovit så stocka här. Har vi inte dragit stockarna här? Här har vi jobbat på i natt. Du har sovit, du. Du har sovit. Och så rullar du, va? Jag vet att jag låg inne i förstånd. Ja, jag förstår det. En svärdfisk också. Ja, en svärdfisk. Och med de här med stora ögon och gula ränder. Stoppa upp, det kan ju komma på grejer. Ja. Du, de här nya... Vad är det här? Det ser inte okej ut. Det känns organen måste jag. Ja, men så är det, men gud, och vad duktig. Det är du och Mirre som har grejer. Ja. Ja, du ser, Björn, den nya Robban. Istället för 60 öl som personlig sak så ändrar sig till fiskenät. Ja. Nu får vi äta fisk. Det grabben har alltid haft två personligheter. Det är en
otrolig känsla att vara tillbaka, tycker jag. Framförallt tycker jag det är kul att vara tillbaka med de människor som man är tillbaka med nu. För att det blir väldigt annorlunda. Man känner varandra sedan tidigare och så vidare. Och det är lite grann så här familjestämning. Men det är nog bara skenet som bedrar, tror jag. Under ytan finns det nog väldigt mycket som pågår. Alla tittar på mig. Jag säger Birgitta. Du gav mina tankar ett namn. Först och främst har hon snarkat hela jävla natten. Jag har inte sovit, inte en blund alltså. Så går hon kring och gnäller. Så när du gjorde eld här. Mm. Ja men stoppa, det brinner ju inte. Ja men vad fan, det var i veden. Hon står så här. Och väntar, det ska vara serverat på ett fat. Alltså. Hon är tärande alltså. Det kanske verkar konstigt att jag är från... Vi gnällde så på henne, men jag känner ju henne sen förr. Ja, hon plockade dig sist, var det inte så? Jo då. Det är alltid killar som ska framträda. Alltid, överallt. Så hur än hemskt jag tycker att det är för jag tycker om det, så tar tjejerna med mig. Syn bara att man är man. Sen har jag tur att man är man när vi då kommer ut i det riktiga samhället och jag får alla fördelar igen. Birgitta röstade ju ut mig alldeles egenhändigt, vilket också var lite lustigt eftersom vi timmarna innan hade skakat hand på att vi inte skulle rösta ut varandra. Så att vi har ett gammalt Robinson-groll. Inte handlar inte om kvinnor och män och så, utan det handlar om en rent personlig sak. Jag tror jag kommer försöka rösta ut henne så fort jag kan. Det är det? Ja. Jag vet inte om det här kommer påverka de här relationerna. Jag får se. Alltså egentligen så kan man säga att jag kommer vara lite förmodligen som jag var förra gången med. Att jag kan inte bry mig om det där. Jag kan inte söka upp personer för att bli vän med dem för att skydda mig. Det kan jag inte göra. Möjligen skulle jag kunna tänka mig att komma överens med folk om vem man ska rösta ut. Skillnaden är nu att alla fattar att ska man ha en chans att vinna Robinson så måste man snacka ihop sig några stycken. Och det pågår från fullt på alla håll. Förra gången trodde jag tyngdpunkten satt i själva överlevnaden. Men jag kommer väl vara faktiskt mer fokuserad på mig själv, om jag uttrycker det så. Jaha, är det här det sista? Jaha, jag har de sista bytet. Jag satte mig in dragkedjan. Jaha, ja. Oj, jävlar. De skjuter ihop det sen. Ja, vad var det som hände? Jag har tarmres. Man får säga att läkarvetenskapen har gått fram. Ja, det fanns ingen, bot i källor. De hann inte ner. Tarmres, det låter inte skönt. Alltså. Nej, det blir så här. Då. Stopp. Får inte på ön här? Så jävlar. Jag var på hemväg då när jag drabbades av det man kallar för tarmvret, helt akut. Och det var plågsamt och jag måste snabbt då till behandling och det blir operation. Och det har varit en plågsam tid efteråt innan man kommer i ordning igen. Och det kan bli svårt om det blir klätterställningar och andra saker, så kan det bli jobbigt för mig. Om det blir sådana tävlingar som blir fysiskt krävande, då blir det jobbigt. De som jag tror är de bästa tävlingsmänniskorna, det är Robban, Leif och Martin. Han är jäkligt snabb och vig. Och sen har vi ju Mirre naturligtvis. Sen tror jag ingen annan kan konkurrera med dem i fysiska tävling. Tredje dagen på ön och i veteranernas läger råder varken brist på mat eller självförtroende. Det annalkande hotet från utmanarna verkar inte oroa någon än. De första motståndarna finns istället i det egna lägret. Idag tävlar de mot
varandra. Enda sättet att vara säker på att klara sig kvar är att vinna här idag. Det är dags för den första Robinson-tävlingen. Välkomna hit. Tack. Nu är vi igång igen, Silvia. Hur känns det att vara tillbaka? Den är bra. Jättebra. Hur är stämningen på stranden? Den är bra. Kamratlig. Kent, läkaren har kikat på dig och bedömt att du bör stå över dagens tävling. Är du med på det? Ja, det är jag. Det första hindret, det är lite för magstarkt på min mage. Men nu övrigt så hade jag ställt upp gärna. Du får köra nästa gång istället. Ja, tack för det. Då så. Dagens tävling är en balansinnebana som är mycket svårforcerad. Spångarna där ute är väldigt ranka och vingliga. Ni springer banan en gång var. Därefter möts den snabbaste kvinnan och den snabbaste mannen i en final. Om ni faller ner så tar ni det så fort som möjligt upp igen. Ni har tre försök på er. Nu är vi klart för start. Att du skulle klara det. Fy fan, det är inget roligt nu. Det är jättekul. Nej. Det är inte alls det. Jag är för kort av ben. Är ni redo? Ja.
Klara! Färdiga! Gå! Okej! Klara! Färdiga! Gå! Men jag får tyvärr be dig att ge upp tävlingen. Bra kämpat allihop. Det är väldigt kul att se er igen. Emma, hur är det med benet? Ja, jag är bara förbannad att jag inte kommer ihåg. Men det är bra. Det är bra. Okej. Okay. Jag gör så här att jag redovisar de tre bästa placeringarna. Okej, okay, vi börjar med damerna.
Den tredje bästa tiden hade Sylvia. Näst bästa tiden, Mia. Och vinnaren, Mirre. Mirre gjorde banan på 1.15. Du är den ena finalisten. Vi kollar på männen och hittar en finalist där. Tredje snabbast var Martin. Mellan ettan och tvåan skilde det en sekund. Robban var en sekund snabbare. Gjorde banan på 33 sekunder. Yes. Bra jobbat. Tack. Det var grundspelet, hörni. Nu är det finaldags. I finalen går det till så här. Ni ska förbättra er egen tid maximalt. Mirre, du var 42 sekunder långsammare på banan än Robban. Du startar 42 sekunder före Robban. Robban, du ska jaga Mirre. Jaktstart. Oh, yeah. Då kör vi. Nu är på plats. Kom igen nu. Klara, färdiga, gå! Det ser ostadigt ut, Mirre. Det ser ostadigt ut. Nu faller du! Det här är kört! Nu kan du komma! 15 kvar. Grattis! Tack ska du ha. Ny och snyggare look i år. Fantastiskt. Du halverar din egen tid. Vi ska se. Känns bra. Kom igen, Robban. Bra tävlat. Jag gjorde mitt bästa. Du gjorde ditt bästa. Det får man lov att säga. Ja, jag är i mål. Ja. Grattis. Ja, grattis, Mirre. Tack, tack. Okej, hörni. Mirre, grattis. Du sitter säker i örådet, som alla vet. Det gör ingen av er andra. Nästa gång det är tävlingsdags kommer ni att tävla mot utmanarna. Jag älskar att få dem jävla. Okej. Ses. Ses i örådet. Okej. Okay. Ja, då får jag bara bygga lägen. Jaha, då är det tveklag alltså. Ja. Fan, du har ju inte en chans, Robban. Nej, men det är inte så mycket att göra. Det är riktigt kalanken. Ja, jag håller med. Det var en kalanka. Mm. Fast det är bra att vi är ett lag, så ingen av oss åker nu. Men så... det återstår att se. Nej, nej. Fan, alltså de bästa måste vara kvar. Ut med resten. Så... ja, när Mirre fick det här försprånget, ja, då tänkte jag, det är kört. Det finns ingen tjej som är så dålig så att de förlorar 43 sekunder, alltså. Ja, det är helt omöjligt. Tjejer är sämre... men de ska ha lite försprång. Hon kunde ha fått 3 meter på mig. Det är alltid skönt att få statyetter. Ja. Det är alltid kul. Och då är man ju säkert på rådet. Samtidigt som man går liksom... liksom. Jag är ju så. Jag går och tänker, vad har vi henne nu bra? Vad händer sen då? Det ska vi ändra er till. Supermirre, frågetecken. Ja, supermirre. Ja, inte ikväll. Inte ikväll just. Nej, men... inte ikväll. Det känns ändå lite segt det här livet när man är ovan. Ja, det gör faktiskt det. Ja. Det är tungt. Ja. Jag saknar min familj jättemycket. Ja, saknar du? Min familj. Saknar du? Har du hemlängd redan? Nej. Ja. Nej, ingen hemlängd.
Ingen hemlighet. Men vi sa ju så, det är inte många som skulle härda ut på det här stället och leva på det här viset. Redan nu. Ja, du då är du Leif? Nej, jag tycker att det är ganska roligt, ja. Men det är inte många som skulle tycka att det var så här roligt. Nej. Nej, som vi tycker. Är vi lite knäppa, eller? Jag vet inte, ja, men vi måste vara... Jag har ju en teori där. Jag tror att vi är Sveriges största idioter som åker ner frivilligt och svält. Ja, har vi det? Ja. Vi är de dummaste jävlarna som går ett par skor, alltså. Ja. Helt seriöst. Och gör det två gånger. För det var ingen som har förträngt sist att det var ganska tråkigt, va? Trött? Ja, otroligt. Jag är inne lite alls. Men nu tryckande värme. Jag trodde att jag skulle vara lika motiverad när jag åkte med en hög. Eller jag var lika motiverad när jag åkte iväg. Mm. Och sen till min stora förvåning så känner jag att jag var hemma egentligen. Det är där jag ska vara. Jag är lite grann ser det faktiskt så att vad 17 gör jag här. Det är hemma det. Det är där jag behövs. Mm. Du hade en liten också, va? 11 månader. Mm. Så jag undrar hur det står till med mina prioriteringar. Jag sa kanske du, det är klart att du har en liten pjord också på 11 månader som växer. Lilla konstigt gumman då. Men lilla gumman. Det är också sådär nu. Men tänk så stort att de kommer vara över dig sen, så vilken kritmamma de har. Va? Vem hade kunnat göra en sån sak? Kan du visa för dem och så kan man ju skratta ett jämna råd. Men jag måste få gott humör här. Ja. Men jag bara ja, tänker... jag förstår också. Jag är mer omotiverad den här gången. Dels på grund av att jag har gjort det en gång tidigare. Och dels för att jag har min hemlängtan. Och sen så känner jag mig inte riktigt, riktigt bra heller. Jag är inte i samma fysiska form som jag var förra gången. Alla saker är bara att man försöker... Man blir ju så fokuserad på det man är här nere liksom. Men när man väl börjar tänka, det är jobbigt. Som installerar dig här kring lägerelden. Men det är bra det, Paul. Mm. Det är bra, det här sköter du bra. Vi har inte bara färdiga könsroller. Jag visste inte att matlagningen hade något med könsroller att göra längre. Ja, nu för tiden. Nej, du får flytta iväg från Lappland. Ja. Så får du... Men alltså, jag tänkte på igår. Det var ju mest vi grabbar vi var ju ute på. Nej, nu ska med Björn. Han är på väg. Det blev en för svår diskussion för dig. Bättre att fly än illa effekta. Nej, vi hade planerat. Martin Avik. Hör du förresten att tjejerna hade rådslag här nyss? Jaha, om en pakt.
Ja, Härnefält och Martin kom gående. Och sitter de här och alla blir tyst. Så här. Man kan snacka skit om Björn bara. Nej. Nej, det gör de inte. Ja, Birgitta, hon är värst alltså. Jo, men det... Hon har suttit... Ja, men du känner ju henne alltså. Du vet hur hon funkar. Birgitta. Kunde jag talat om utan att hört talas om det. Mm. Paul, vi har en pakt. Ja. Sen bara... Vi har redan pratat om paktbildning. Den här gången så tog det fan mig 2 minuter, sen så var jag tillfrågad. De måste bräcka tjejpakten, illa kvickt. Ja, men så är ju. Har ju varit världens bästa. Det spelar egentligen ingen roll vilken ordning de åker, men ut ska de. Vi kan vara alla brudar. Det finns ju en tjejpakt. Nej, det tror jag inte. Birgitta, redan på Arlanda så... Jag såg hon tog tag i Sibeide, Emma. Inga indikationer på det faktiskt. På planen sätter tisslat och tasslat. De tisslar och tasslar hela tiden. Å ena sidan ser jag väldigt självklara konstellationer av folk som skulle hålla ihop i små grupper och sånt där. Det skulle kunna vara Emma och Sibeide, kanske de från samma år. Men några självklara som är nu, det är väl som sagt, det är väl de mest uppenbara. Det är ju, för naturligtvis, av någon jävla anledning så är det ju helt enkelt brudarna mot killarna igen. Jag förstår inte riktigt vad jag ska känna till. Jag kunde lika gärna tagit de feta mot de smala eller korta mot de långa eller vad fan som helst. Jag hoppas att det är en tjej som vinner den här gången. Ja, gud. Det hoppas jag med. Det är på tiden. Ja. Jag har pratat med många kan man säga. Många. De flesta. Och jag vet var alla i lägret står. Alla 14. Mm. Vi måste ju vara fler. Så vi tar med dem. Är det okej? Okay? Ja. Den ordningen. Jag är hyfsat bra på att lägga nät och fiska här. Men jag är grym. Jag är en gud på paktfiska. Alla är nog oroliga. Till eller från. För att eftersom inte vi har någon aning om vad som kommer att hända. Det kan ju bli vem som helst som blir utslagen idag. Tävlingen är avgjord och 3 behagliga dagar på Tänga till ända. Nu börjar allvaret. Vi ska inviga den här platsen. Det är dags för Expedition Robinsons första öråd. Välkomna. Tackar. Det ser lite trångt ut, men det brukar ju bli lite glesare med tiden, som ni vet. Ni har ju varit med förr, ni är ett lag veteraner. Fast jag antar att i det här laget redan finns pakter och allianser. Birgitta, vad tror du? Hur många pakter finns det? Jag tror inte att det finns så mycket pakter. Inte en enda? Nej, det vet jag inte. Nej. Nej. Robban, vad tror du? Jag vet att det finns en tjejpakt. Okej. Vad säger du nu, Birgitta? Nej. Klart det pratas om pakter hela tiden, men det gör nog alla, tror jag, eftersom vi känner varann, men att så uppgjort. Hur tror jag inte det. Hur tror du att det finns en tjejpakt? En av tjejerna har skvallrat. Paktskapen talar. Okej. Till skillnad från tidigare generationer som har varit med här så... Har ni faktiskt haft en möjlighet att skaffa en uppfattning om varandra redan tidigare? Ni har ju kunnat följa varandras äventyr och öden hemma i tv-soffan. Och säkert också skaffat er en bild och förutfattade meningar om varandra. Johan, du hade nog förutfattade meningar om Robban, har jag förstått. Kan du berätta? Vad var det för... Robban har man ju via media upplevt som en utpräglad skitstövel. Och som gör vad som helst för att få en löpsedel och lite omogen och sådär. Men... Robban har fasen imponerat mycket på mig. Han har visst han kan fiska, han är fysiskt stark, han är social. Och jag ska bara kalla honom för Teddy Robban, tror jag. För den är en mjuk kille innerst inne. Ja. Robban, berätta först den här bilden som Johan beskriver att man har sett av dig. Vad tycker du om den? Ja, men den stämmer ganska bra. Utan den bilden jag gav sist, den var ju medveten. Utan det hade att göra med att jag såg en viss karriär. Nu har det tisdags och tasslats här på stranden om att Robban har förändrats, att det är en ny Robban. Vad säger Malou? Du har ju träffat honom förut på Filippinerna.
Nej, jag tycker att Robban har blivit mycket mer ödmjuk och mogen under de här åren som har gått. 4 år ungefär, så att det är. Så han har ju vuxit i mina ögon också jättemycket. Martin, du var också med på Filippinerna. Har Robban ändrat sig? Jag tycker han har ändrat sig till det positiva, måste säga. Men fortfarande är det samma gamla Robban trots allt. Men han har blivit mer ödmjukare på något sätt, om jag säger så. Sen istället för att ha 15 öl som personligt sa, så drömde han till med ett fiskenät och kom insvepandes med några små hajar. Det var mäkta imponerande. Det var den nya Robban. Okej. Ja, det har gått några år. Alla har förändrats. Vi är äldre, vackrare, erfarenare. Och nu har ni fått en andra chans. Björn, vad ska du göra annorlunda den här gången? Jag tror att jag kommer och måste göra saker annorlunda, därför att alla verkar vara så kunniga, så det behövs inte att bara en ska slita och dra, utan jag tror att det går väldigt bra att jag gör en lite mindre än vad jag har gjort förut. Och ägna lite mer till att snacka med folk. Ja, precis. Det sociala var väl inte din stora satsning förra gången du var med? Nej, men det har lite grann att göra med också vem man ska vara social med. Man måste ju få tillåtelse att vara social. Om ingen vill snacka med en, så kan man ju inte springa bakom dem och säga: "Åh, kan du inte prata med mig?" Okej. Det ligger inte för mig i alla fall. Är det ett bättre gäng, tycker du? Ja, det är det definitivt. Johan, vad ska du göra annorlunda den här gången? Ja, jag kommer framför allt att inte försöka vara så duktig eller så drivande som jag var förra gången då, utifrån de omständigheterna. Jag kommer vara lite mer laid back, göra mitt och försöka göra ett bra insats för laget här och allt sånt där som man kan. Leif, vad ska du göra annorlunda den här gången? Jag ska göra likadant som jag gjorde förra gången. Okej. Vi behöver ingen förklaring. Vet vi. Men hur ska ni bete då för att ta er längre? Paul? Jag ska göra för att ta mig längre? Ja. Jag ska rösta ut Birgitta redan idag. Okej. Okay. Du kör hårt. Är det en gammal vendetta här? Som, ja, det är ett annat om vi gick i någon pakt. Det är inte en speciellt inte någon mellan kör, utan det är en rent privat personlig sak som jag måste göra innan jag kan börja vara med i den här tävlingen. Ja. Jag har nämligen rösta ut på en gång. Ja. Har ni inte kommit över det än? Ja. Jag kom över det, fast när jag steg på stranden så föll det över mig. Som om det var igår det hände. Okay. Du var inne på förut där med att komma tillbaka på stranden och att det ramlar över en. Berätta, hur känns det att plötsligt stå och vara här igen och ramla in i den här miljön? Vad är bra och vad är dåligt? Ja, det är absolut. Alltså det första man känner är att det känner man ingenting. Det är helt overkligt. Mm. Sen så rasar det på en dofter som gör så att bara doften får en att få ont i foten. Eller liksom, och framför allt en känsla av, jag tror förra gången tog nog flera veckor innan man börjar känna hur jävla illa man luktar direkt. Nu känner man de här spåren av lukter som man redan nu tycker man stinker som en... Som en riktigt dålig gammal jumpasko. Det kommer att bli värre. Och det kommer att bli värre. Men man kände det direkt den här gången. För man känner, de här minnena har man tydligen förträngt av praktiska skäl för ens liv. Men varför gör man det igen då? Jag vet, vi gjorde det i alla fall för att jag alltid har sagt att jag skulle kunna tänka mig igen. Och jag kan nog det. Men det är lite samma kanske som om man... Som varför man liksom hoppar bungee-up direkt igen för att kolla ifall det var så jävla vidrigt som det var. Lite så kan det vara för mig. Leif, man kan. Varför gör du det här igen? Nej, alltså jag var väldigt nyfiken på. Jag menar, jag har följt Robinson för första året. Men nu fick jag möjlighet att träffa Kent. Och nu fick jag möjlighet att träffa Björn och de här. Och så nu har man chans att sätta sig in i, jag menar, deras expeditioner. Och sen kan man göra en jämförelse där. Och man får liksom en liten värdemätare på sig själv och gentemot de andra och de andras expedition, deras upplevelse. Och det liksom fascinerar mig att få se. Så nu kan jag säga att nu var jag med 97. Liksom, lite grann den känslan får man. Och sen, ja, den. Och sen älskar jag att tävla, så det gör jag det. Alltså. Ja. Hörrni, ni är alla olika personligheter, men ni är här med samma mål, antar jag. Att vinna årets Robinson och bli den sjunde och sista faktiskt Robinson. Emma, vem av de här veteranerna tror du har störst chans att kamma hem titeln i år? Svara på det. Visst är det? Nej, men jag har väldigt stort, jag har alltid sagt Björn. För jag har varit med honom och jag upplever honom som en riktig Robinson. Okej. Okay. Så Bede, vad säger du?
Ja du, skulle vara himla kul med en tjej äntligen. Nu är det liksom dags för en Miss Robinson tycker jag. Okej, okay. Vem av tjejerna här tror du har störst chans att vinna? Ja, vi har en supermirre här alltså som är så jävla duktig på balans att... Henne skulle inte jag vilja möta på plankan om jag säger så. Nej, Mirre, du har börjat starkt. Igen. Ja. Du var en röst från att vinna i fjol. Men nej. Nu är det ju så att ni inte blir ensamma om att fightas om den här titeln. I natt så landsätts utmanarna någonstans här i övärlden. Här och nu ska en av er däremot lämna ön om bara en liten stund. Mirre, du sitter säker för du vann dagens tävling. Där uppe finns 14 röstsedlar. Ni vet alla hur det går till. Paul, idag är du som börjar. Tack. Här urnan ligger ert gemensamma beslut. På första rösten läser jag Robban. Robban. Birgitta. Robban. Robban har tre röster, Birgitta en. Birgitta. Birgitta. Och ni tre röster var. Robban. Jag har läst 7 av rösterna. Robban har 4 röster. Birgitta 3. Robban. Birgitta. Birgitta. Och ni 5 röster var. Robban. 3 röster återstår. Robban har fått 6 röster. Birgitta 5.
Men här står det Johan. Birgitta. Har ni sex röster var? Vem blir det här? En röst är kvar. Som kan avgöra. Ja, det känns som det. Kan bli så. På den sista rösten läser jag Birgitta. Okej. Okej. Ja, Birgitta. Du får lämna den tillsammans med mig. Ja. Du kan säga några avslutande ord. Ja, tacka för att jag fått vara med. Jättetrevligt gäng. Här är vägen ut. Vi ses igen. Kill och tjejpakt. Ja. Skäms inte nu när jag har sagt att du inte behöver pakt. Jag skäms inte. Vi kan väl stå för att ni har en pakt, Sylvain? Vi måste väl ha. Pakt? Vadå pakt? Vadå, bara för man inte... Det är en tillfällighet. Ja, vadå? Men det var ju en... Det måste ha varit en helt vattentät pakt. Så då... Ja, men vad Birgitta då? Måste ha varit en killpakt också. Ja, jag vet att... Jag åkte hit att jag skulle ha stått Birgitta. Ja, men vad var det? Nu var ju killen också en pakt. Jag vet inte, hon kanske blev inspirerad av mig. Ja, eller hur? Så kan det bli. Jag vet inte. Ja, men då åker vi tjejer på löpande band efter det här då. Mm. Det bör inte bli på något sätt. Varför blir du så tjurig för? Eller vadå liksom? Vad är det med dig? Nej, men jag trodde inte vi skulle köra det i spelet med pakter. Det var ju inte var och en och liksom. Det är ni idé då. Men vem har kört med pakt? Ja, men det måste ju vara en tillfällighet att droppa en pakt. Ja, har vi kört en pakt? Det var en tillfällighet. Det kanske vi har gjort. Jag tycker det är jätteroligt med pakter. Ja, men det gör väl ingenting. Det är ganska solklart vilka som röstar på mig. Jag visste det hela tiden, men jag anade inte att Mia inte skulle rösta på mig. Kan ni inte bara göra alla den jävla tjänsten att inte klassificera varenda chef här inne som könsroll? Måste man nödvändigtvis göra detta till en könskamp igen? Jag tycker det är så mögigt att folk inte fattar att de tror att nu är det dags för en man eller nu är det dags för en kvinna att vinna. Om det blir en kvinna som vinner på ett dåligt sätt så är det inte värt ett piss. Om det blir en man som vinner på ett dåligt sätt så är det inte värt ett piss. Det är dags att en kvinna vinner Robinson detta året. Som Zubeyde sa igår. Jag orkar inte det. Jag har hört det där och jag tycker det är liksom ett gammelfeministiskt argument. Och jag tycker inte om det bara. Jag visste jag skulle... Jag visste att jag skulle få rösta. Det var ganska... Uppenbart. Så kan säga nu kommer jag rösta falla annorlunda. Det vill jag lova. Man blir alltid nervös när man får så mycket röster på sig. Men jag visste att tjejerna kunde aldrig hålla ihop. När någonsin har sju brudar kunnat hålla ihop i en pakt. Det går inte. Så jag tackar Mia hjärtligt. Jag röstade på Johan för att mitt hjärta säger så. Jag och Johan har knappt pratat någonting faktiskt och jag tycker jag har försökt, men det har varit korta svar helt enkelt, så att jag känner att det går inte att föra en konversation med honom och han kommer aldrig att tilltala mig. Så här, varje dag så ska vi ha dagens kommentar. Ska det vara Paul? Jag bejakar min mjuka manliga sida. Paul. Ja. Paul har dagens kommentar. Du är lite fjolla, Paul. Det finns någon som påstår att jag inte är det. Jag vet. Det är skönt med killar som är lite mjuka tycker jag. Jag gillar inte de här matcherna. Ja, okej. Okay. Ja, men det är lättare för att... Då hittar man den här nivån och... För att killar och tjejer pratar ju två helt olika språk. Om det är killar som är lite mjukare, då har man lättare för att konversera, tycker jag. Det blev väl bra. Eller hur? Tycker inte ni så? Karar är ju konstig annars. Thank you.
välkomna. Som ni märker så är nätterna här varma och fuktiga, men jag tror nog att ni kommer att vänja er snart. Jag förstår om ni är trötta efter resan, men nu står ni vid porten till Expedition Robinson som utspelar sig i övärlden här utanför oss. Ni ska nu lämna civilisationen och era tillhörigheter. De får bli kvar här på bryggan. I mörkret där ute på en strand finns 13 veteraner. De, precis som ni, är här för att kämpa om den sjunde och sista Robinson-titeln. Lycka till! Båten väntar. Veckans expedition Robinson. 10 utmanare ansluter sig till expeditionen och får under några hårda dygn testa sin förmåga att överleva. Fick en chock, alltså det var helt fruktansvärt. Det var blod i skon, det var blod överallt. Veteranerna drabbas av hårda motgångar och inom lägret ökar spänningarna. Men varför kan vi inte ta på en gång? Ja, men den är ju samlade, varför ska man gå via Robban? Utmanarna här, de kommer bakom er. Och veteranerna och utmanarna möts för första gången i en Robinson-tävling som får en oväntad upplösning. Vem vinner och vem försvinner? Missa inte nästa veckas Expedition Robinson. Jag tror att ni skulle kunna hångla i natt, kanske. Hångla, det är alltid skönt att hångla. Ja, men lite kroppskontakt måste man ha. Det är inget tråkigt annars. Man smakar ju... Ja, men jag hånglar i natt, så hånglar du i morgon natt. Jag hånglar. Jag får dura ta med Robba. Det kan vara vår ö-gigolo. Ja, men jag kan fråga Kant om han är med också. Ja, men då får så med det. Nej, om du var tvungen att hångla med någon. Vem skulle du välja? Mer spontan då, Robban givetvis. Jag menar, herregud. Allt det här snacket om honom, då måste man ju prova, eller? Snart har du ett harem, Robban. Ja, jag vet vad. Ska bygga en hydda åt oss. Vi har paxat på dig, Robban.